Alldeles strax ska statsminister Magdalena Andersson hålla ett tal från Sagerska huset med anledning av Rysslands väpnade angrepp på Ukraina och det försämrade säkerhetspolitiska läget. Välkomna till SVT Nyheter. Vi ska alldeles strax alltså spela upp Magdalena Anderssons tal från Sagerska huset. Men först med mig här i studion har jag Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator, och Tilde Levin, utrikesreporter. Vi börjar med dig, Mats Knutsson. Vad är det för tal Magdalena Andersson ska hålla? Det är ett tal till nationen brukar man kalla det, och det är väldigt sällsynt att sådana hålls i Sverige. Det har skett vid bara ett fåtal tillfällen de senaste decennierna. Bland annat efter attacken på World Trade Center 2001 under pandemin när läget var som svårast. Och nu handlar det förstås då om det oerhört allvarliga läget efter den ryska invasionen, efter hoten från Putin om att använda kärnvapen mot omvärlden, efter varningarna igår från Lavrov att länder som skickar vapen till Ukrainas kommer få bära konsekvenserna. Vi hörde tidigare att överbefälhavaren redovisar att läget har blivit sämre bara den senaste veckan för Sveriges del. Så att, det är ett allvarsamt tal. Det kommer förmodligen också innehålla besked om nya satsningar på Försvarsmakten. Mm. Ja, vad kan det vara? Vad är det för satsningar? Vad tror du är det för besked? Ja, det är så att Försvarsberedningen sitter ju nu och ska ha möte på torsdag där man ska prata om en uppväxling av det svenska försvaret, att skynda på utbyggnaden av det svenska försvaret. Och där finns ju en debatt mellan partierna hur mycket man ska satsa och hur mycket mer man ska satsa på, på Försvarsmakten i det här nya läget. Och där kan vi nu vänta då nya besked från Magdalena Andersson. Jag tror inte hon kommer vara särskilt specifik, för att nu tar det vid en politisk förhandling, men jag tror det är viktigt för henne att visa den inriktningen att regeringen vill då lägga mer resurser på Försvarsmakten. Sen blir det naturligtvis också en diskussion kring den säkerhetspolitiska linjen som Sverige har. Jag tror inte det kommer något nytt besked i NATO-frågan. Nej. Det är läget alldeles för spänt för just nu. Däremot så kan vi nog förvänta oss att det blir någon typ av besked om att man ska utvärdera Sveriges säkerhetspolitiska linje. Och då skulle en NATO-diskussion kunna uppstå under den diskussionen mellan partierna, för det är flera partier i riksdagen som vill att Sverige går med i NATO. Mm. Ja, och i helgen nu så kom ju beskedet då att Sverige skickar eller de röstades om det i måndags då i riksdagen. Vad var det för besked som kom? Ja, alltså det är ju att Sverige ger militärt bistånd till Ukraina, och det handlar ibland om skyddsvästar, hjälmar, matransoner, men det kontroversiella har ju varit då de här vapenleveranserna som finns där, 5000 pansarskott som är på väg eller som redan har levererats till Ukraina, det vet inte jag. Men den frågan är ju det också som har utlöst då de här reaktionerna från Kreml. Det är inte bara Sverige, det är ett stort antal EU-länder som antingen har beslutat eller som redan har skickat vapen till Ukraina, och då hotar Ryssland med att om de här vapnen används för att döda ryska soldater, då är det de här givarländerna som ska hållas ansvariga för det. Alltså ett hot helt enkelt. Tilde Levin, utrikesreporter här på SVT. Om vi ska säga nu lite innan Magdalena Andersson då kommer upp här och ska hålla sitt tal, vad är det senaste om läget i Ukraina? Ja, nu bara för några timmar sedan så var det en attack, en robot som avfyrades mot TV-tornet i Kiev. Vi har inte sett så stort bombardemang av Kiev tidigare. Det har varit relativt lugnt på gatorna. Istället är det de nordöstra och norra delarna av förorterna där det har varit bombardemang. Men i den här attacken då väldigt liksom de centrala delarna av Kiev och väldigt fick såklart fruktansvärt otäckt för alla som fortfarande är kvar i Kiev. Och det här, det påverkade även tv-utsändningar, eller precis. TV-kanalerna gick ner, och Ryssland hade i förväg varnat att det här gjorde man för att förhindra IT-attacker mot Ryssland. Mm. Så det var väl någon del av någon typ av liksom vill plocka ner möjligheten och föra det här väldigt framgångsrika informationskriget som Ukraina verkligen har lyckats med. Mm. Ja, och vi hälsar alltså välkomna till den här sändningen som är med anledning av att alldeles strax så ska statsminister Magdalena Andersson hålla ett tal från Sagerska huset med anledning av det
Rysslands väpnade angrepp mot Ukraina och det säkerhetspolitiska läget. Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator här på SVT. Vad väntas talet innehålla? Vad tror du? Det kommer att vara ett allvarsamt tal. Det kommer att vara ett tal som inskärper situationens allvar. Vi har ju en vecka bakom oss där Ryssland har inlett en invasion av Ukraina. Man hotar omvärlden med kärnvapen. Man hotar länder som till exempel Sverige för att Sverige har fattat beslut om att skicka vapen till Ukraina. Så att det är ett tal till nationen som kan hållas möjligen en tid så vi efterhand kommer se som en historisk vändpunkt. Mm. Det har inte varit så många tal sådana här innan. Om du snabbt, när har det varit tidigare? Nej, det är väldigt sällsynt att svenska politiker håller tal till nationen. Det har skett ett fåtal gånger de senaste decennierna. Det har skett till exempel efter 11 september-attackerna 2001. Och nu börjar talet. Nu börjar talet, ja. Så vi lämnar över till Magdalena Andersson. Just nu attackeras städer som Kiev, Charkiv, Mariupol av ryska styrkor. Med vrede tar vi alla del av angreppen mot Ukrainas folk. Och vi fylls också av beundran för alla ukrainare som sluter upp till ursinnigt försvar av sin demokrati och sin frihet. Rysslands väpnade angrepp mot Ukraina är oprovocerat, olagligt och oförsvarligt. Kreml hävdar att Ukraina tillhör en särskild rysk intressesfär. Men i dagens Europa finns inget utrymme för intressesfärer. Och lyckas Ryssland inordna Ukraina under sin överhöghet öppnar upp för snarlika krav på andra länder. Så Rysslands väpnade angrepp, det är mer än en attack på Ukraina. Det är en attack mot varje lands rätt att själv bestämma över sin framtid. Det utgör ett hot mot internationell fred och säkerhet. Därför sluter Sverige, EU och många andra världens länder upp bakom Ukraina. Och den svenska regeringens åtgärder spänner över tre områden. Det handlar om sanktioner mot Ryssland, stöd till Ukraina och att stärka Sverige. Och vi inom EU och våra partners har snabbt och beslutsamt svarat med mycket omfattande sanktioner mot Ryssland och den ryska statsledningen. Det arbetet fortsätter. Och vi i Europa, vi stöttar Ukraina i ord och i handling. Med ekonomiskt och humanitärt stöd, med fristad åt de ukrainare som flyr undan kriget, men också med stöd till Ukrainas lagliga rätt att försvara sitt land. I måndags beslutade Sveriges riksdag i bred samsyn att skicka stöd till Ukrainas väpnade styrkor, inklusive defensiva vapen. Något liknande har Sverige inte gjort sedan Sovjetunionen angrep Finland 1939. Många svenskar ser det som självklart att räcka en hjälpande hand till den som är under angrepp. Men jag vet också att det finns de av oss som frågar sig vad detta får för konsekvenser för Sverige. Blir vi därmed en måltavla för rysk vedergällning? Jag har noga övervägt båda perspektiven. Och som statsminister är min första och sista fråga inför sådana här beslut: vad är bäst för Sveriges säkerhet, för svenska folket? Och min slutsats är att svensk säkerhet tjänas bäst av att vi hjälper Ukraina att försvara sig. För deras försvar av sina gränser, det är ett försvar av alla länders gränser och det skydd som folkrätten ger alla världens länder. Säkerhetsläget i Sveriges närområde har försämrats sedan flera år tillbaka. Och nu skärps det ytterligare. Vi befinner oss inte under direkt hot om väpnat angrepp mot Sverige. Däremot har den allmänna hotbilden ökat. Svenska folket är måltavla för ryska påverkanskampanjer och desinformation. Syftet är att skrämma oss, tysta oss och öka motsättningarna.
inom EU, inom Sverige och mellan människor. Svenska intressen utsätts också för cyberspionage och cyberattacker. Och regeringen samverkar med alla berörda aktörer för att vidmakthålla och stärka vår förmåga att stå emot den sortens angrepp. Vi genomför också i bred politisk enighet en kraftig förstärkning av vårt lands försvarsförmåga. Och det är uppenbart att takten nu måste öka. Så därför meddelar jag att regeringen kommer att ta initiativ till ytterligare resurstillskott för totalförsvaret. För Sveriges försvarsförmåga behöver stärkas, upprustningen tidigare läggas. Sverige ska ha ett starkt försvar, ett totalförsvar av svenska folket och för svenska folket. Vi behöver också förbereda oss på att de följdverkningar som Rysslands krig får i vår vardag. Priserna på drivmedel och el stiger redan. Och andra varor kan också bli dyrare, till exempel livsmedel. Och småsparare ser sina pensionsfonder sättas under press. Svenska jobb och företag riskerar att drabbas. Och här följer regeringen och myndigheterna den utvecklingen mycket noga. Min regering driver en tydlig linje i det här läget. Sanktioner mot Ryssland, stötta Ukraina och stärka Sverige. Men var och en av oss måste också göra sitt. Först och främst, håll dig informerad. Sök information från trovärdiga källor och använd ditt omdöme. Varje person som sprider desinformation riskerar att undergräva vår gemensamma säkerhet. Och sprid heller inte information om Sveriges försvar. Varje enskild uppgift om övningar och förflyttningar är pusselbitar för utländska aktörer. Men framför allt, stötta varandra. Och var särskilt uppmärksam på barn och unga. De nås ofta av mer information än vad vi vuxna kanske önskar. Och då behöver vuxna som lyssnar och förklarar finnas till hands. Och som så många svenskar redan gjort kan du också stötta Ukrainas folk. Skänka pengar eller delta i en fredlig manifestation. Ingen av oss kan göra allt, men varje enskilt bidrag gör skillnad. Till sist. De senaste åren har vi tillsammans gått igenom en mycket svår kris. Den globala pandemin. Det har varit en smärtsam och prövande tid. Men det har också gett oss viktiga lärdomar. En lärdom är att när vi ställs inför tuffa krav, då klarar vi av att samla oss som land och som medmänniskor. Och nu har samtiden ställt oss inför en ny uppgift och kräver att vi svenskar samlas. I solidaritet med Ukrainas folk, till försvar av demokrati och frihet. För hela Europas säkerhet. Sverige och svenska folket kommer klara den uppgiften. Tack för att ni lyssnade. Ja, där hörde vi alltså statsminister Magdalena Andersson som höll ett tal till nationen från Sagerska huset. Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator. Vad var det Magdalena Andersson sa i sitt tal? Ja, hon inskärpte ju allvarligt i situationen och det var ju väldigt intressant tycker jag att hon valde att lyfta till exempel frågor som att man inte ska sprida information om svenska försvaret och den typen av uppgifter, vilket är ju en typ av retorik som används i allvarliga situationer, i allvarliga konfliktsituationer. Och också att hon uppmanar människor att vara väldigt, väldigt försiktiga med att sprida desinformation, vilket ju också är en viktig del i en internationell konflikt. Det är inget nytt, det har varit så i alla tider, men nu är ju de tekniska möjligheterna så stora jämfört med tidigare. Det tycker jag var väldigt intressant. Sen så naturligtvis så tog hon ju väldigt tydligt avstånd givetvis från invasionen, men hon angrep också Ryssland i mycket hårda ordalag och menar att angreppet på Ukraina är inte bara ett angrepp på Ukraina utan ett angrepp på alla länder egentligen, för
om omvärlden accepterar den här invasionen, ja, då står andra länder på tur härnäst. Mm. Och så naturligtvis beskedet att regeringen nu öppnar för ytterligare resurstillskott till Försvarsmakten. Det inleds förhandlingar om några dagar i försvarsberedningen mellan regeringen och de övriga riksdagspartierna. Och där går alltså nu regeringen in med löfte om att det behövs satsas mer på det svenska försvaret. Mm. Men det var inga detaljer där om vad som skulle göras? Nej, utan det blev väl... man får vara lite försiktig när man drar slutsatser kring det, för att regeringen har tidigare sagt att man vill tidigare lägga sådana insatser som är beslutade längre fram, men inte skjuta till något nytt. Men formuleringarna Magdalena Andersson använde ikväll tolkar jag som att man också utöver det vill skjuta till nya resurser, och det tror jag också är politiskt nödvändigt för regeringen med tanke på att de övriga riksdagspartierna, framförallt oppositionen till höger, kräver en större och snabbare utbyggnad av den svenska försvarsmakten med hänvisning till den här försämrade säkerhetspolitiska situationen. Mm. Så det kan man vänta att det kommer pratas mer om i dagarna då? Eller ja, det kommer bli en... De här förhandlingarna ska pågå fram till den 15 mars. Mm. Så att det kommer att vara en huvudfråga i svensk politik fram till det. Också naturligtvis på grund av det här blodiga kriget och de konsekvenser som det också kan medföra för svensk del. Mm. Och som du sa här innan så var det inte mycket prat om NATO, eller NATO nämndes inte mycket. Nej, inte alls. Nej. Utan den frågan vill regeringen spara till läget har lugnat ner sig. Redan idag är det ju oerhört spänt, och vi hör de här uttalarna från ryska ledare, varningar och så vidare. Så det är det läget, så vill inte regeringen gå in och lyfta liksom på NATO-frågan. Mm. Utan den diskussionen vill man ha senare. Men man är ju väldigt tydlig, eller har varit tidigare, med att man inte vill gå med i NATO. Att man vill att Sverige ska behålla sin alliansfrihet. Men det är ju intressant att se att enskilda socialdemokratiska debattörer nu har svängt i frågan och börjat tala om det som är nödvändigt, på grund av att det här angreppet på Ukraina är en sån fundamental förändring i Sveriges omvärld. Mm. Ja, verkligen intressant. Vi går tillbaka till dig, Mats Knutsson, men vi ska nu prata med Oskar Jonsson som är doktor i rysk krigsföring som vi har med oss här. Oskar, vad är dina reflektioner över Magdalena Anderssons tal, statsministerns tal? Nej, men det är väl egentligen inget överraskande så, utan det hon säger är att vi ska förstärka försvaret och det här är ett historiskt angrepp, och det har gjort det farligare att leva i vår del av världen. Så att det är absolut slutsatser som vi borde dra av det här. Mm. Hur ser du på att de ska då utöka försvar? Det som Magdalena Andersson sa där om försvaret. Nej, men jag ser väldigt positivt till det, och jag har väl själv bland annat argumenterat det över 10 år. Och det som är viktigt att förstå kring försvarsförmåga, att det tar väldigt, väldigt lång tid att bygga. Alltså det är upphandlingar som tar år, det är personal som tar år, och sätta samman det där tar också år. Mm. Jag hoppas att det där kombineras med också akuta åtgärder. Alltså Försvarsmakten till exempel lämnar tillbaka miljardbelopp förra året för att man inte kan anslagsspara eller omfördela mellan anslag. Så att jag hoppas också att regeringen går fram med en flexiblare styrning av Försvarsmakten. För att det är jättebra och det är viktigt med pengarna, men det kommer ta lång tid innan man får den avkastning till försvarsförmåga man kan. Och man måste också kombinera det med mer akuta saker som kan öka försvarsförmåga mer direkt. Till exempel miljötillstånd för övningar. Vad menar du med flexibel styrning? Nej, men där så materielanslaget ska kosta x miljoner och förbandsanslaget x miljarder. Och då under pandemin till exempel kan man inte öva mycket, så får man inte ta övningspengarna och åtgärda andra hål i materielbudgeten till exempel, utan då måste de pengarna gå tillbaka till statskassan. Så att det är jättebra med mer pengar, men när Försvarsmakten lämnar tillbaka miljarder för att man har vissa anslag som man inte kan använda medan stora brister på andra, så skulle det kunna på ett väldigt enkelt sätt höja förmågan får man förut ur försvarsbudgeten. Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator, vad tänker du här om det Oskar Jonsson säger? Är det något som regeringen har möjlighet att göra, tror du? Att... Inte i det korta perspektivet. Sen när det gäller utbyggnaden av försvarsförmågan så är det ju precis som Oskar Jonsson säger, att det tar tid, och det handlar inte bara om pengar, utan det handlar ju också om
att Försvarsmakten har ganska svårt att rekrytera personal och har haft, bland annat på grund av löneläge och konkurrens från andra arbetsgivare. Och det innebär ju att den här utbyggnaden, det riskerar att försena den här utbyggnaden ytterligare. Sen är det väl förmodligen så att i ett säkerhetspolitiskt läge som det här, som är mycket allvarligare än det vi upplevt tidigare, eller i alla fall på senare år, så blir det mer attraktivt, så underlättar det förmodligen för Försvarsmakten. Mm. Fler söker sig till Försvarsmakten. Mm. Oskar Jonsson, tidigare idag så pratade ju, eller så pratade överbefälhavare för Försvarsmakten Mikael Bydén med TT och sa bland annat att hotet mot Sverige har ökat på mindre än en vecka. Och han uppmanade svenskar att förbereda sig på att världen nu förändras. Vad tyckte du om det han sa? Nej, men jag tycker att det är en viktig poäng. Alltså, å ena sidan så har man ju länge sett mer och mer aggressiva tendenser i Ryssland, att man är beredd att använda det militära våldet. Men man har inte sett det på sån här stor skala. Men det som egentligen oroar mig mest på medellång sikt är att många av de sakerna som har verkat återhållande för den ryska invasionen, alltså många av de mest effektiva hoten om sanktioner, om att stänga av Ryssland från SWIFT, mycket av det där, det antar vi nu, och det tycker jag är bra. Men det gör ju också att det finns färre saker att hota med för liksom framtida rysk provokation. Så att på det sättet så tror jag att den övergripande öst-västliga konflikten kommer att intensifieras och öka. Och det kommer att vara färre saker som egentligen som väst kan hota med för mindre eller mellanstora provokationer, om jag får uttrycka det så. Vad finns det kvar, om man kan säga så, som väst kan hota med för Ryssland? Jo, men det gör det. Och det är väl framförallt olja- och gasexporten som är upp till 40% av den ryska statsbudgeten. Och det är väl liksom en av de mest långtgående sanktionerna. Och det funderar man faktiskt på vissa håll. I Tyskland har man till och med pratat om att reversera sin energivände när man stängde kärnkraften och skulle gå över till förnybart, vilket satte dem i ett väldigt stort beroende av rysk gas. Men nej, i dagsläget är det väl den delen som fortfarande är fredad. Men mycket annat där är redan antaget. Det här kriget som pågår, Rysslands invasion av Ukraina, hur påverkar det? Vad betyder det för det här kriget för Sverige? Nej, men det betyder många saker. Dels har vi väldigt direkta konsekvenser. Alltså, det är en 500 000 människor på flykt redan och den siffran kommer att öka enormt. Vi har cyberattacker till exempel, har vi sett en ökning av senast under dagen, har vi sett det i Sverige. Men sen så mer egentligen teoretiskt så handlar det just om den öst-västliga konflikten där som vår säkerhet egentligen är en funktion av hur den är. Och som överbefälhavaren sa i januari, att de ryska kraven mot NATO, om att NATO inte ska samarbeta med icke-NATO-medlemmar, raserar ju grunden i svensk säkerhetspolitik, den solidariska säkerhetspolitiken. Så det som ligger på förhandlingsbordet mellan Ryssland och NATO handlar ju också om hur svensk säkerhet fungerar. Mm. Vad finns det för risk? Sverige har ju då beslutat för att skicka vapen till Ukraina. Vad finns det för risker med det, skulle du säga? Finns det några risker? Ja, det har ju varit en diskussion och Magdalena Andersson var ju inne på det, att det skulle finnas risker med det, och det gör det väl. Och så är det ju faktiskt, att det finns risker att motsätta sig rysk aggression, för att Ryssland föredragit att man inte motsatte sig den. Men jag skulle säga att i det här fallet, när vi skickar vapen med hela resten av Europa, med EU, med NATO, med USA, med andra länder, så visar man att det är ett enat väst som står emot det här. Så det är viktigt att inte bara se Sverige enskilt som en måltavla här, utan det finns ju också en kostnad att inte motsätta sig aggression. Jag skulle säga att Rysslands kalkyl i starten av det här kriget, att det kunde vara värt att gå in, det byggdes bland annat på att man 2014 invaderade Ukraina och inte fick några storskaliga effekter eller storskaliga sanktioner eller större bistånd till Ukraina. Och då trodde man att den här gången så skulle det vara likadant och man skulle kunna komma undan med det. Men så har inte fallet varit. Finns det risk att Sverige dras in mer i detta på grund av att Sverige nu har i vapen till Ukraina?
Nej, men jag skulle säga att Sverige är ju inne i detta lika mycket som alla våra närmaste partners är, som skickar militärt bistånd, som skickar humanitärt bistånd och som vill egentligen se till att Ryssland inte kommer undan med den här brutala angreppet på folkrätten och på Ukraina. Så att jag ser att där är vi än en ganska stor mängd stater som tar åtgärder för att möta det här. Och hur ser Sveriges försvarsförmåga ut nu som den är? Förlåt, Ukrainas försvarsförmåga? Nej, Sveriges. Jaha. Nej, men Sveriges försvarsförmåga ser bra ut. Vi har i de vissa delar har vi liksom världsledande högteknologi. Sen har vi ett problem som Peter Hultqvist kampanjerade på 2014 att fixa basplattan, vilket betyder egentligen alla små delar av system för att få försvarsmakten att fungera. Till exempel så har våra Visby-korvetter inget luftvärn, så att de är ju väldigt sårbara mot hot från luften, vilket gör att de har svårt att operera. Och det finns sådana brister i många av systemen som gör att Försvarsmaktens hela förmåga i viss mån brister att agera som ett system av system. Så att vi har blivit mycket bättre. Svenska försvarsförmågan har stärkts väldigt mycket. Men jag skulle ändå säga att vi måste definitivt öka ambitionen från där vi är nu. Framförallt givet den riskkalkylen som vi ser nu från rysk sida. Mm. Hur orolig ska man vara i Sverige, skulle du säga? Många, det pratas om kärnvapen, Putin hotar med kärnvapen. Många där hemma är nog oroliga. Hur orolig ska man vara? Mm. Nej, men jag tycker man ska ta läget på extremt stort allvar. Och det här är faktiskt bland det allvarligaste och mest storskaliga vi har sett sedan Balkankriget, kanske andra världskriget, beroende på var det barkar åt. Så man ska absolut ta det på allvar. Men just kärnvapenhotet så är det viktigt att veta att för den ryska politiska ledningen så har man allt att vinna på att få det att verka så troligt som möjligt att man skulle använda kärnvapen. Men att använda kärnvapen är verkligen liksom den sista röda linjen som man kan krossa. Och det ska väldigt, väldigt, väldigt mycket till att man gör det. Jag skulle inte alls säga att det är nära förestående i det här läget. Men det är ett väldigt effektivt symbolinstrument. Mm. Tack så mycket för det, Oskar Jonsson. Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator här på SVT. Om vi återgår till Magdalena Anderssons tal här. Hon sa, sprid inte information om Sveriges försvar. Varför sa hon det? Ja, därför att hon anser att läget är så allvarligt nu att det kan vara till allvarligt men för den svenska försvarsförmågan om individer då sprider uppgifter om till exempel övningar eller var militära installationer finns. Och det är ju den typen av uttalanden var ju vanliga under till exempel andra världskriget. Man hade då till och med en särskild symbol som heter en svensk tiger som skulle då symbolisera att vi inte skulle berätta för omvärlden eller för eventuella spioner då hur det svenska försvaret var uppbyggt och vad det innehöll. Sen har du en andra del i det här som kanske är minst lika viktig idag, och det är ju den här att inte sprida desinformation. För att just nu pågår det ju inte bara cyberattacker utan också påverkansoperationer. Och det förekommer väldigt mycket delningar på sociala medier av filmer som man kanske inte riktigt vet om de stämmer eller är. En del av dem är ju produkter av individer som då vill sprida desinformation för att skapa oro och osäkerhet i ett allvarligt läge. Är oro något som du tror Magdalena Andersson vill få lugna med sitt tal? Det tror jag absolut. Hon vill både inskärpa situationens allvar men också visa ett politiskt ledarskap. Regeringen fick ju kritik efter coronapandemin för att man under ett inledningsskede inte ansågs ha tagit taktpinnen ordentligt utan lämnat över det till i det fallet då Folkhälsomyndigheten. Och jag tolkar väl Magdalena Anderssons uttalande idag och också del av hennes agerande den senaste tiden som att hon är noga med att inte hamna i det läget själv, utan att hon vill ta det politiska initiativet här. Hon vill visa ett ledarskap och det gör hon bland annat i det här talet. Mm.
Hur tror du de här uppmaningarna landar hos svenska folket? Jag tror att en del blir nog lite oroliga när man hör den här retoriken, det här att inte dela information och sådär. Och hon säger ju att även om inte det föreligger något akut hot om ett direkt väpnat angrepp, så talar hon ju väldigt mycket om det försämrade säkerhetspolitiska läget. Och också det här budskapet när hon säger att Rysslands angrepp på Ukraina är ett angrepp egentligen på alla andra länder, och att fall Ukraina, ja, då är risken stor att det står andra länder på tur längre fram. Och allt det där skapar ju naturligtvis en bild som jag tror många människor blir oroliga, inte minst i ljuset av att vi har hört de här kärnvapenhoten från Ryssland. Men när man diskuterar kärnvapenhoten ska man komma ihåg också att kärnvapenstaterna har ju en avskräckning som innebär att skulle Ryssland avföra kärnvapen, så skulle ju andra kärnvapenländer med all sannolikhet slå tillbaka med samma mynt. Så att det är ett hot som också kan slå tillbaka. Mm. Och det är ett Ryssland om där då? Mm. Absolut, det är de mycket väl medvetna. Så att jag tolkar de här kärnvapenhoten mycket som politik för att skrämmas från Kremls sida. Mm. Mm. Tilde Levin, utrikesreporter här på SVT. Hur ser läget ut just nu i Ukraina? Vad är det senaste om läget där? Jo, men det senaste idag och igår och till och med i förrgår, det var den här enorma militärkolonnen. Mm. Nu har analytiker då kollat på de här bilderna, de här satellitbilderna från amerikanska underrättelsetjänsten bland annat. Det är en konvoj då på väg mot Kiev. Precis, som är på väg mot Kiev. Och nu har de kommit fram till att den är 6 mil lång. Över 6 mil lång. Med då bilar på rad. Precis, olika typer av liksom, militära fordon. Och jag tror, eller analytiker har till och med sagt att det här skulle kunna vara... Alltså, sammantaget nu i Ukraina så befinner sig 75% av hela ryska invasionsstyrkan. Så det är såklart enorma mängder militära fordon. Och det är ju konstant skrämmande. Jag sa ju förut att vi inte har sett stort bombardemang av Kiev hittills. Men de här fordonen och den här materielen förväntas omringa Kiev. Det är i alla fall en möjlig då, analys man kan göra. Inte när detta ska ske eller hur långt de är från. Det är en militär uppbyggnad som pågår, men man vet ju inte om det kommer ske börja artilleribeskjutning, kraftigt bombardemang av Kiev, eller om det kanske är någon typ av strategi att man vill svälta ut staden på något sätt, eller i alla fall skapa ett annat maktförhållande liksom. Mm. Mm. Mats, om vi går tillbaka, tror du att lyckades statsministern visa sitt ledarskap under sitt tal? Ja, så tittar man. Ja, det tror jag att hon gjorde. Sen är det också så att i ett läge som upplevs som en akut kris av medborgare, så vänder man sig ofta till den politiska ledningen. Vi såg det under pandemin till exempel. Då ökade förtroendet för sittande regering, förtroendet för statsministern. Och går vi tillbaka historiskt så ser vi att de val där Socialdemokraterna har gjort de bästa valresultaten, det är dels 1940 efter andra världskrigets utbrott, och det är 1968 efter Sovjetunionens inmarsch i Tjeckoslovakien. I båda de fallen fick Socialdemokraterna över 50% av väljarna. Jag säger inte att de kommer få det nu, för det kommer de naturligtvis inte få, för det är en helt annan maktbalans i svensk politik idag. Men det är rimligt att anta att den här typen av kris leder ofta till att stödet ökar för sittande regering. Och försvars- och säkerhetspolitik är ju frågor som sällan gör att man vinner ett val. Man vinner inte val på de frågorna, brukar det heta. Däremot kan man förlora val på det om man missköter hanteringen av det. Och jag tror att det ligger väl också i det här. Jag vill inte säga att det här är några partipolitiska överväganden. Men det är viktigt för en regering i ett sånt här läge att visa att man är beredd att ta ett kliv fram. Och om vi tittar på det som har hänt de senaste veckorna, så finns det två exempel tycker jag på som visar att regeringen har gått från en defensiv situation till att ta det politiska initiativet. Det första handlar om försvarsberedningen som oppositionen krävde skulle sammankallas för att då höja anslagen till försvaret. Först så var regeringen oerhört skeptisk till det och sa nej.
Sen accepterade man det och nu då så hör vi Magdalena Andersson i talet att tala om att regeringen tar nu initiativ till att höja resurserna till försvaret. Så att från att det gått från en defensiv position har tagit det politiska initiativet. Hur tror du att diskussionen kommer gå bland av de andra partiledarna nu efter Magdalena Anderssons tal? Jag tror att man kommer att ställa väldigt hårda krav när det gäller utbyggnaden av försvaret. Och där har ju de andra partierna tidigare talat om, Moderaterna har talat om 3 miljarder kronor, Liberalerna har varit uppe och talat om 30 miljarder kronor. Så att jag tror att de kraven kommer att skärpas. Det kommer att bli en diskussion om det här nu de kommande veckorna. Och oavsett om kriget nu tar slut innan dess så är det ändå så att det här är en så stor förändring när det gäller det säkerhetspolitiska läget i Sveriges närområde att oavsett om det här kriget tar slut inom kort så kommer det att få bestående effekter på svensk utrikes- och säkerhetspolitik och på försvarspolitiken. Mm. Ja, vi har fått in en del tittarfrågor tydligen och det är flera som undrar. Magdalena sa att vi inte skulle prata om svenska militären. Hur ska vi då se på att svenska militära experter uttalar sig? Mats? Ja, jag tror det hon menade var att man ska inte prata om när man ser alltså truppförflyttningar. Den typen av och militära installationer och sånt lägger ut på sociala medier. Sen är det väl självklart att både politiker och experter talar om svenska försvaret och diskutera försvarsförmågan. Det ligger i den politiska debatten också det här att man har olika åsikter, olika partier om hur stort det svenska försvaret behöver vara för att då klara av att försvara Sverige. Så det är en del i den politiska diskussionen. Och experterna är viktiga för att de ger oss också kunskap och underlag om hur läget är, inte bara i Sverige utan också det som sker i Ukraina. Mm. Tack så mycket för det, Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator. Du ska vidare till Aktuellt nu så vi får släppa dig. Det är den sjätte dagen av den ryska invasionen av Ukraina som har präglats av strider. Främst i staden Charkiv där bland annat en myndighetsbyggnad träffats av en missil. Ett moln av eld när myndighetsbyggnaden på Frihetstorget i Charkiv träffas av en missil. Enligt den lokala räddningstjänsten ska minst 10 personer i Ukrainas andra största stad ha dödats i ryska attacker det senaste dygnet. Сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру. Samtidigt i Lviv i västra Ukraina. Kaotiska scener när kvinnor och barn försöker komma ombord på ett tåg mot den polska gränsen. Pappor som vinkar hej då och familjer som splittras. It's awful. It's very bad. Men det är mot den här minst 6 mil långa militärkolonnen som fokus nu riktas allt mer. De ryska stridsfordonen närmar sig sakta den ukrainska huvudstaden Kiev, där en upptrappning av attackerna väntas inom kort. Jag befinner mig ungefär 10 kilometer utanför Kiev just nu. Jag varje natt ungefär så vaknar jag till flyglarm och vi får gå ner i skyddsrummet här. FNs flyktingorgan uppskattar att över 1 miljon ukrainare tvingats lämna sina hem bara sedan i torsdags. Och även om flyktingströmmen till grannländerna nu ökar snabbt är majoriteten som flyr internflyktingar inne i Ukraina. Vi beräknar att minst 1 miljon, det kanske är långt mer än så, redan är internflyktingar i Ukraina eller är på väg i på ett tåg, i en buss, i en bil, försöker ta sig bort från stridigheterna till säkerhet. Ja, det här är alltså SVT Nyheter som sänder extra med anledning av att Magdalena Andersson, statsminister, har hållit ett tal till nationen. Och med mig här i studion har jag nu Elaine Eksvärd, retorikexpert, om det är rätt titel. Jajamän. Ja, jajamän. Vad är dina tankar om Magdalena Anderssons tal? Nej, men jag skulle säga att det var ett väldigt stabilt tal. Det passar ju väldigt bra till givet situationen. Här ska du meddela någonting. Du behöver dels lugna svenska folkets känslor. Det är väldigt
det är en stor polemik i Sverige. Hon behöver bemöta både de som är oroliga för att vi går in, vad blir konsekvenserna för det? Men också bemöta dem, vad blir konsekvenserna om vi inte går in? Och här behöver hon vara den här landsmodern som berättar att hon har fattat ett beslut och argumenterar för det. Mm. Och det tycker jag att hon gör väldigt skickligt och sansat. Mm. Vi kan ju höra på en bit från talet som vi har utklippt här. I måndags beslutade Sveriges riksdag i bred samsyn att skicka stöd till Ukrainas väpnade styrkor, inklusive defensiva vapen. Något liknande har Sverige inte gjort sedan Sovjetunionen angrep Finland 1939. Många svenskar ser det som självklart att räcka en hjälpande hand till den som är under angrepp. Men jag vet också att det finns de av oss som frågar sig vad detta får för konsekvenser för Sverige. Blir vi därmed en måltavla för rysk vedergällning? Jag har noga övervägt båda perspektiven. Och som statsminister är min första och sista fråga inför sådana här beslut: vad är bäst för Sveriges säkerhet, för svenska folket? Och min slutsats är att svensk säkerhet tjänas bäst av att vi hjälper Ukraina att försvara sig. Ja, Elaine, vad är dina tankar om det hon sa här? Nej, men det är väldigt sansat att hon tar ju rollen. Vi får ju tänka på att hon har inte varit statsminister särskilt länge, men hon kliver ju in den kostymen väldigt bra. Och att hon använder säkra påståenden, jag har noga övervägt och jag kommer fram till beslutet. Så det är många säkra påståenden, öppet kroppsspråk. Sen får man ju också tänka på kulissen och valet av flaggor och solidariteten, vad den står. Så att, jag tror inte att det kommer som en överraskning att hon är en bra talare. Men hon är inte den här karismatiken, det passar inte temat. Utan hon har mer den här lågmälda karisman som gör att hon fångar dem hon pratar med. Vad tyckte du stack ut i talet? Det som stack ut, och jag tror att är man lite fördomsfull så kan man tänka det, att de senaste två talen som Magdalena Andersson har hållit så har hon nämnt barnen. Särskilt, hon nämnde dels att hon uppmanade i talet hon hade för några dagar sedan att vi ska prata med våra barn om krig. Mm. Det är ganska unikt. Mm. Och även så nämner hon att vi behöver prata med våra barn om det här informationskriget som sker nu. Våra barn är ju uppkopplade. Så det är inte, tidigare statsminister har ju inte nämnt så mycket att prata med era barn. Men just nu så nås ju de av ett informationsflöde och även av ett nätkrig, ett digitalt krig. Mm. Som Magdalena också nämner i sitt tal. Mm. Hur tyckte du det var rent retoriskt? Rent retoriskt så tycker jag att hon har ju ett väldigt bra röstläge. Man märker att hon är faktamässigt närvarande. Så att jag tror verkligen att det går hem. Det är ju lätt att lyssna på henne. Men man får tänka också till temat, så kan du inte ha för dynamisk retorik. Du kan inte ha för mycket kroppsspråk och så. Mm. Och sen så är Magdalena också på det sättet att hon är lagom personlig. Mm. Hon är inte den som kanske nämner egna familjemedlemmar och så vidare. Det finns ju de som gör så. Utan här pratar hon om sig själv som statsminister. Mm. Och hon har övervägt ett beslut. Är det bra eller dåligt i ett retoriskt sammanhang? Det är väldigt bra i det här sammanhanget. Och sen får man också tänka, president Zelensky, hans tal nu, han har under bara 5 dagars tid hållit 3 historiska tal. Mm. Han har liksom satt ribban för hur vi ska prata på ett annat sätt. Så jag tror att alla världsledare, ribban han har satt. Eller vad är det för sätt som han pratar på? Ja, senast för bara några timmar sedan så höll han i sina papper och sen så la han ner dem och så sa han, jag pratar inte från mina papper längre för att vi har inget papper nu. Nu handlar det om liv och död, jag pratar rakt från hjärtat. Mm. Så han har liksom satt den retoriska ribban. Hans tal går ju inte bara ut, de går in också. Mm. Så att jag tror att världsledare börjar känna att vi har pratat så mycket till journalister. Zelensky pratar till folket. Mm. Att man inte har strategiska ordval, utan ett budskap ska inte bara ut, det ska in också. Och då blir det ju mycket mer slagkraftigt när man inte talar från manus utan direkt till folket. Och det Magdalena Andersson gjorde bra, nu tror jag förvisso, och vilket jag tycker är bra, att man har en teleprompter där man läser vad som ska stå. Troligt att hon hade det. Det är troligt. Mm. Och det är väldigt många politiker som har det. Och det tycker jag
att tala från hjärtat på det där sättet, det är verkligen riskfyllt för en statsminister i dessa tider. Det är så känsligt allting man tar upp. Så under förutsättningarna som hon hade och de dilemman som hon tvingas ställa sig inför, att jag behöver dels bemöta argumenten mot att vi går in i och stöttar Ukraina, och jag behöver dels försvara mig mot beslutet. Sätter jag Sverige i fara nu? Och det tycker jag hon gör väldigt bra. Så att det är inte bara en landsmoder som vi ser stiga fram, utan det är också en pedagog som berättar för oss hur vi ska bete oss mot våra barn och hur vi ska hantera internet. Så att hon tar upp ett parallellt krig som jag tror att nästa klipp... Ja, nästa desinformation ska vi se här handlar det om. Svenska folket är måltavla för ryska påverkanskampanjer och desinformation. Syftet är att skrämma oss, tysta oss och öka motsättningarna. Inom EU, inom Sverige och mellan människor. Svenska intressen utsätts också för cyberspionage och cyberattacker. Och regeringen samverkar med alla berörda aktörer för att vidmakthålla och stärka vår förmåga att stå emot den sortens angrepp. Vi genomför också i bred politisk enighet en kraftig förstärkning av vårt lands försvarsförmåga. Och det är uppenbart att takten nu måste öka. Så därför meddelar jag att regeringen kommer att ta initiativ till ytterligare resurstillskott för totalförsvaret. Ja, Elaine, här kommer ju hon med ett besked då helt enkelt, Magdalena Andersson. Vad tänker du om den här biten av sitt Magdalena Anderssons tal? Nej, men det som märks är att hon är väldigt uppkopplad på just de här frågorna och kritiken som har kommit. Hur är det med Sveriges försvar? Så att det är på sätt och vis ett försvarstal kring kritiken, eller snarare att hon svarar på kritiken som har kommit till oss, men också att hon har en åtgärdsplan och berättar det här kommer vi göra. Jag har hört er kritik och det är det här vi kommer göra. Men hon är inte så specifik i det. Blir inte det att det talar för, uppfattar tittaren där vad hon säger, eller att hon har ett besked? Det är roligt att du säger det, för att det här med att vara specifik är lite farligt. Alltså politiker har ju en tendens att prata lite fluffigt och brett för att nå den breda massan. Och det ser man inte. Vill man inte ha kraftigare, veta vad en minister säger att den ska göra, en statsminister säger att den ska göra. Så nu talar hon till svenska folket och man behöver nog vara väldigt sakkunnig för att förstå alla de detaljerna som hon skulle krävas ta upp. Men de stora frågorna som hon bemöter och som jag tycker är väldigt bra, det är det här med att det inte bara pågår ett inbördeskrig i Ukraina, utan att det också pågår ett cyberkrig. Och att vi behöver vara på vår vakt, att hon säger det som inte framgick just här. Men utöver det vi såg så nämner hon också att vi behöver vara vaksamma. Folk vill att vi ska bråka med varandra. Att det ska vara ett krig på nätet dessutom. Och det ska vi inte vara. Och hon uppmanar oss att vara källkritiska. Så det som också, som du ställde frågan tidigare, är unikt är att hon är en pedagog. Hon berättar hur vi ska förhålla oss till varandra, hur vi ska förhålla oss till våra barn, men också hur vi ska förhålla oss till nätet. Där vägleder hon oss, men sen berättar hon också hur hon som statsminister har beslutat att göra för Sveriges säkerhet. Så. Det har varit en hel del positivt här om hennes tal. Ja. Vad är det dåliga? Det är så rakt. Vad var det dåliga? Vad var det negativa? Nej, men alltså, jag tycker att det var ett bra sakligt tal. Det passar den svenska kulturen. Man får alltid se tal till sin kontext. Men så får man ju tänka också, jag är retoriker och bara för någon timme sedan så såg jag president Zelenskyjs historiska tal. Och det blir lite orättvist att jämföra vilken partipolitisk ledare som helst med en retoriker som han ju har blivit som kommer gå till historien. Han håller ju tal som inte bara går ut, de går in och folk kommer citera honom. Varför kommer de gå till historien? Man ser ju dem på sociala medier, det får ju väldigt stor spridning. Ja, nej, men det som är så historiskt med det är att till och med hans översättare kan inte hålla sig för gråt när han talar. Alltså det är inte varje gång det händer. Det är historiskt. Det är också historiskt att han håller upp papperna och säger nu kommer jag inte tala från dem. Och där kan jag dra en parallell till talet I have a dream av
jag vet inte varför jag säger Martin Luther King, mansplainer här i studion. Det vet alla vem det är. Men det han gjorde var ju, som inte alla vet, det var att han hade ett förberett tal. Men så var det med Hillary Jackson som sa mitt när han talade, tell us about a dream. Hon tyckte att hans tal var så tråkigt. Och då gjorde han det Zelensky gjorde för någonting, men sen han tog bort sitt manus och talade från hjärtat. Och det är när man är så där spontan och talar från hjärtat, då går inte bara ett budskap ut, det går in också och går till historien. Mm. Och det är ju väldigt fascinerande som retorikexpert att få bevittna tre historiska tal på en vecka av en och samma man. Mm. Vi pratar alltså där om Ukrainas president Zelensky. Ja, så det jag skulle säga, feedback, jag skulle nog säga det att det här talet kanske inte kommer gå till historien att folk citerar det. Men jag tycker hon utförde sin uppgift galant. Mm. Ja. Ja, och vi ska titta på ett till tredje klipp, sista klipp från talet. Varje person som sprider desinformation riskerar att undergräva vår gemensamma säkerhet. Och sprid heller inte information om Sveriges försvar. Varje enskild uppgift om övningar och förflyttningar är pusselbitar för utländska aktörer. Men framför allt, stötta varandra. Och var särskilt uppmärksam på barn och unga. De nås ofta av mer information än vad vi vuxna kanske önskar. Och då behöver vuxna som lyssnar och förklarar finnas till hands. Ja, Elaine, tyckte du att det fanns något som hon glömde prata om? Jag är nog inte rätt person att svara på den frågan, för det blir mer sakpolitiskt. Men om jag ska säga rent retoriskt vad jag hade önskat mer, så kanske hennes egna upplevelser, personliga känslor kring situationen nu. Kanske lite mer kroppsspråk. Mm. Men man får också tänka på det att hon måste vara lojal sin egen person och inte göra våld på den. För då blir det liksom att man, ja, det blir som att man agerar. Men jag tycker snarare att jag är positivt överraskad av inslagen som hon tog in. Mm. Så jag kan inte klaga. Hela den här biten vi precis såg, det var den pedagogiska delen av talet. Mm. Så att hon bar ju kronan som både landsmoder och pedagog. Mm. Väldigt skickligt. Tack så mycket för det, Elaine Eksvärd, retorikexpert. Och Tilde Levin, vi ska prata mer med dig alldeles strax, få en uppdatering om vad det är som händer i Ukraina. Men först så ska vi titta på talet en gång till och höra vad Magdalena Andersson sa när hon talade till nationen. Det pågår ett krig i Europa. Just nu attackeras städer som Kiev, Charkiv, Mariupol av ryska styrkor. Med vrede tar vi alla del av angreppen mot Ukrainas folk. Och vi fylls också av beundran för alla ukrainare som sluter upp till ursinnigt försvar av sin demokrati och sin frihet. Rysslands väpnade angrepp mot Ukraina är oprovocerat, olagligt och oförsvarligt. Kreml hävdar att Ukraina tillhör en särskild rysk intressesfär. Men i dagens Europa finns inget utrymme för intressesfärer. Och lyckas Ryssland inordna Ukraina under sin överhöghet öppnar upp för snarlika krav på andra länder. Så Rysslands väpnade angrepp, det är mer än en attack på Ukraina. Det är en attack mot varje lands rätt att själv bestämma över sin framtid. Det utgör ett hot mot internationell fred och säkerhet. Därför sluter Sverige, EU och många andra världens länder upp bakom Ukraina. Och den svenska regeringens åtgärder spänner över tre områden. Det handlar om sanktioner mot Ryssland, stöd till Ukraina och att stärka Sverige. Och vi inom EU och våra partners har snabbt och beslutsamt svarat med mycket omfattande sanktioner mot Ryssland och den ryska statsledningen. Det arbetet fortsätter. Och vi i Europa, vi stöttar Ukraina i ord och i handling. Med ekonomiskt och humanitärt stöd. Med fristad åt de ukrainare som flyr undan kriget. Men också med stöd till Ukrainas lagliga rätt att försvara sitt land.
I måndags beslutade Sveriges riksdag i bred samsyn att skicka stöd till Ukrainas väpnade styrkor, inklusive defensiva vapen. Något liknande har Sverige inte gjort sedan Sovjetunionen angrep Finland 1939. Många svenskar ser det som självklart att räcka en hjälpande hand till den som är under angrepp. Men jag vet också att det finns de av oss som frågar sig vad detta får för konsekvenser för Sverige. Blir vi därmed en måltavla för rysk vedergällning? Jag har noga övervägt båda perspektiven. Och som statsminister är min första och sista fråga inför sådana här beslut: vad är bäst för Sveriges säkerhet, för svenska folket? Och min slutsats är att svensk säkerhet tjänas bäst av att vi hjälper Ukraina att försvara sig. För deras försvar av sina gränser, det är ett försvar av alla länders gränser och det skydd som folkrätten ger alla världens länder. Säkerhetsläget i Sveriges närområde har försämrats sedan flera år tillbaka och nu skärps det ytterligare. Vi befinner oss inte under direkt hot om väpnat angrepp mot Sverige. Däremot har den allmänna hotbilden ökat. Svenska folket är måltavla för ryska påverkanskampanjer och desinformation. Syftet är att skrämma oss, tysta oss och öka motsättningarna inom EU, inom Sverige och mellan människor. Svenska intressen utsätts också för cyberspionage och cyberattacker. Och regeringen samverkar med alla berörda aktörer för att vidmakthålla och stärka vår förmåga att stå emot den sortens angrepp. Vi genomför också i bred politisk enighet en kraftig förstärkning av vårt lands försvarsförmåga. Och det är uppenbart att takten nu måste öka. Så därför meddelar jag att regeringen kommer att ta initiativ till ytterligare resurstillskott för totalförsvaret. För Sveriges försvarsförmåga behöver stärkas, upprustningen tidigare läggas. Sverige ska ha ett starkt försvar, ett totalförsvar av svenska folket och för svenska folket. Vi behöver också förbereda oss på att de följdverkningar som Rysslands krig får i vår vardag. Priserna på drivmedel och el stiger redan. Och andra varor kan också bli dyrare, till exempel livsmedel. Och småsparare ser sina pensionsfonder sättas under press. Svenska jobb och företag riskerar att drabbas. Och här följer regeringen och myndigheterna den utvecklingen mycket noga. Min regering driver en tydlig linje i det här läget. Sanktioner mot Ryssland, stötta Ukraina och stärka Sverige. Men var och en av oss måste också göra sitt. Först och främst, håll dig informerad. Sök information från trovärdiga källor och använd ditt omdöme. Varje person som sprider desinformation riskerar att undergräva vår gemensamma säkerhet. Och sprid heller inte information om Sveriges försvar. Varje enskild uppgift om övningar och förflyttningar är pusselbitar för utländska aktörer. Men framförallt, stötta varandra. Och var särskilt uppmärksam på barn och unga. De nås ofta av mer information än vad vi vuxna kanske önskar. Och då behöver vuxna som lyssnar och förklarar finnas till hands. Och som så många svenskar redan gjort kan du också stötta Ukrainas folk. Skänka pengar eller delta i en fredlig manifestation. Ingen av oss kan göra allt, men varje enskilt bidrag gör skillnad. Till sist. De senaste åren har vi tillsammans gått igenom en mycket svår kris, den globala pandemin. Det har varit en smärtsam och prövande tid, men det har också gett oss viktiga lärdomar. En lärdom är att när vi ställs inför tuffa krav, då klarar vi av att samla oss som land
och som medmänniskor. Och nu har samtiden ställt oss inför en ny uppgift och kräver att vi svenskar samlas. I solidaritet med Ukrainas folk, till försvar av demokrati och frihet, för hela Europas säkerhet. Sverige och svenska folket kommer klara den uppgiften. Tack för att ni lyssnade. Ja, där hörde vi alltså Magdalena Anderssons tal till nationen från Sagerska huset som handlade om det säkerhetspolitiska läget just nu i samband med Rysslands invasion av Ukraina. Tilde Levin, om vi ska prata lite om läget, hur ser det ut just nu i Kiev? Ja, i Kiev så kommer rapporter om en stad som förbereder sig för en invasion, och det är ju det allting tyder på, en massiv attack mot Kiev. Människor förbereder sig, det är blockader på vägarna, sandsäckar, barrikaderingar i hela staden. Och människorna som fortfarande har stannat kvar, de befinner sig i skyddsrum nere i tunnelbanesystemet och i källare. Så du ser inga människor på gatorna som inte är klädda som militärer eller som är beväpnade. Det ska vara strösslat med ukrainska flaggor över hela staden och en tyst och, som de som fortfarande är kvar då beskriver det, väldigt otäck stämning. Mm. Det är ju lätt att tänka sig. Verkligen. Det har också kommit nu information om Kina från Ukraina. Precis nu för en liten stund sen så började det komma in rapporter om, tydligen så har Ukrainas utrikesminister Dmytro Kuleba, han har pratat med Wang Yi tidigare idag, och det är personen som är den allra viktigaste personen, beslutsfattaren när det gäller Kinas utrikespolitik. Mm. Han är inte utrikesminister, han är partiboss för utrikespolitiken. Mm. Och Kuleba uppmanade honom att medla i konflikten med Ryssland. Så medla mellan Ryssland och Ukraina och utnyttja Kinas unika position. Som, de har en typ av en egen relation till Ryssland som ingen annan riktigt har. Så det låter ju väldigt spännande. Wang Yi ska ha tagit det här på stort allvar och... Ja, vet vi, det är kanske svårt att svara på, men hur kan detta påverka situationen? Nej, det vet vi ju inte så mycket om. Vi vet ju kanske inte ens om det kommer bli så, men det låter ju som en väldigt gångbar lösning. Mm. Eftersom Kina letar ju med ljus och lykta efter ett sätt att både närma sig väst och hjälpa sin nya partner då, Ryssland. Mm. Kina vill inte se en förvärrad konflikt kring Ukraina. Nej, de vill inte det. Alltså. Nej, det vill de inte, för att Kina... Kina har ju sina egna säkerhetspolitiska intressen, men de är ganska motsägelsefulla. Mm. De har massa olika säkerhetspolitiska intressen. Och en konflikt mellan Ryssland och Europa, där Kina på något sätt tvingas att liera sig med Ryssland, det vill man inte ha. Får vi se alltså vad som händer kring det? Det kommer det kanske mer information om imorgon eller senare ikväll. Tack så mycket för att du kunde vara med, Tilde Levin, utrikesreporter här på SVT. Nu på tur här i tvåan så kommer Aktuellt, som kommer ge er mer information och fördjupning om kriget i Ukraina. Ni hittar självklart mer information även på svt.se, och vi sänder även live hela dagen imorgon och resten av veckan.